Tjena! Nu är vi här på Ugnarotta-festen, första dag. Sista rutan för Mike har förberett sig på sin spelning, vi har filmat med henne. Vi ska följa med henne ikväll och se vad vi gör, hur det går. Vi kan titta lite grann på hur det ser ut nu då. Hon förbereder sig så dansgolvet.